Tjena tjena kompor, välkommen till lite mer Foolcraft här på min kanal. Ja, och jag tänkte faktiskt först och främst att vi skulle fortsätta med våran lilla Infinity-projekt, för att vi håller på att skaffa Infinity och det tar typ 100 år. Men off-cam så har jag faktiskt ordnat alla de här bären och alla frukter och allting sånt som man behöver för att kunna göra den här Ultimate Stew. Så jag har fixat allting som man behöver för det. Det har jag först och främst här uppe. Har jag alla trän som krävs. Ganska mycket trän faktiskt. Och sen fick jag leta efter ungefär 100 år efter att få tag i de här bären som finns i Nether. Men jag hittar dem som ni ser, det är Stingberry och Skyberry. Och de behöver man för den här stuvningen då. Eller den här grytan. Och sen har vi resten här uppe som man behöver. Och jag vet inte riktigt varför jag satte det i en farming station egentligen. Men det är väl bara slöheten. Men ni ser, vi har otroligt mycket... mycket bär och grejer här i alla fall. Som man behöver för den här stuvningen. Och sen... ja, det är väl typ allt egentligen. Sen har jag fixat, oh just det, en sak som är lite roligt som jag höll på med off-cam som tog typ 100 år för mig att skaffa, var en, ja, sorry att det är svär, förvannad kanin. Alltså jag sprang ut och letade efter kanin i öknen i nästan 2 timmar skulle jag tro, bara för att få tag i kött och läder så att jag kunde göra rabbit seeds. Men nu kan jag få kaniner i mängder. Jag kan få kaninkött, jag kan få kaninläder, jag kan få allting som krävs för att få tag i en kanin helt enkelt. Så det enda som vi behöver nu för att våran Infinity-produktion ska vara slutförd är en enda liten grej. Just det, jag var lite halvdum också. Jag trodde att man behöver alla olika singularities, trodde jag. Inklusive diamond och emerald. Så titta här. Jag har ta med tusan ingen diamond kvar och ingen emerald kvar heller. För att jag gjorde de här. Ska vi se. Singularity. Jag gjorde de här två. Vilket är helt meningslösa. Man behöver inte ens dem. Ni ser, man kan inte ens göra någonting utav dem. Så det var ju waste of diamonds och emeralder. Men det ska ju snart finnas i mitt behåll. Eller vad man ska säga. Men det som krävs för att vi ska vara färdiga är endest pearl. Och för att göra det där behöver man endstone och ender pearls och neutron och netherstars. Netherstars har vi fixat eftersom att vi har våran nether eller wither farm där borta. Och ja... resterande grejer är ju en av de sakerna som jag tänkte ta i det här avsnittet. Jag tänkte faktiskt skaffa endstone. Och för att göra endstone-projektet snabbare så ska jag som vanligt skaffa endseed. För att få tag i det så måste jag bege mig till the end. Och skaffa såna här. Så vi ser där. Purpurblock. Så vi ska dra till the end och jag ska ha warpstone dit. Vänta, vi måste ha en pärla så att vi kan ta oss till yttre cirkeln där i the end. Vart vi nu har en där, enderpeller. Check, vi tar med 2 stycken, det blir jättebra. Så drar vi till the end. Där. Schmack. Och nu är vi the end. Ska vi se, då ska vi ta oss till yttre cirkeln. Och då gör man ju bara en... där är lite buggat. Varför är en guardian i luften? Okej. Okay. Det var en smula buggat. Varför flyger den där runt där? Kanske ska vara där. Men nu hoppar vi ut i cirkeln här. Och då ska vi hitta såna där... purpur blocks. Alltså, de verkar ju vara här. Okej, jag har ingen aning vad det här är för någonting. De ser inte så trevliga ut. Kan man typ döda dem, eller? Vad får vi för någonting? Sushi, okej. That was fucked up! Fan, ska jag ha sushi till? Får man bra mat? Och det får man. Okej. Kanske man ska döda flera sådana där. Typ göra en farm av sushi. Jag ska man bara hitta en sån här borg också som man kan få. Eller kan man göra purpur av någonting? Jag ska säga endest där... Där, okej. Med pupplubbe, what? Vi måste alltså hitta en borg, okej. Och hitta ändå vein mine ner hela skiten. Orkar inte bry mig om att den ska stå kvar. För vi ska åka runt i Nether här och leta i 100 år efter. Eller det är en, menar jag, inte Nether. Nether är ju någonting helt annat. Det är ju faktiskt helvetet. Hur ilska man än får låta. Och det här är ju faktiskt the end. Det är liksom slutet. Fast det är ändå inte slutet. I don't know what I'm talking about. Vart kan vi hitta? Hur får man dem där i och för sig? Vi gör så här. Sen går vi på där och där. Och där och där och där. Men det är ju... men dö! Det är ju bara att vi hugger ner en sån här då. Lol. Wow! Någonting exploderade bakom mig. That was creepy. Vi slår ner en massa sån här.
tror ni har massa frukter här. 47, vi tar en stack med oss. Det ska räcka. Ja, då drar vi hem. Let's go home! Kompars hem. Okej, okay, då ska vi bara se om det här renderas så. Vad bra. Lag, Alabama. Vi kastar in de här i ugnen. Så, för vi ska ha dem i det här formatet. Nu. Fyra stycken, okej. Okay, jag behövde egentligen bara hugga ner ett träd då. Jaja. Men varför kastar jag iväg alla mina grejer? Och varför laggar det så tusan mycket? Nu ska vi se. Tog jag inte med någon endstone. Får hoppas på att jag har det, annars får jag ta till end igen. Jo då, fyra stycken behöver jag. Nej men du. Du, jag behöver fler. Så. Då har vi end cluster. Och då kan vi göra end seed. Eller end essence. Ja, end seed eller vad man nu ska kalla det. Om jag skulle gjort rätt så hade det gått mycket smidigare. Nu gör jag fel igen. Så. Pajer 4, okej. Vi gör så här istället. Oj, det har varit jättekonstigt. Craft, så. Pajer 4, vi gör 10 stycken. Check. Nu ska vi kunna göra. Så. Där har vi en seed. Då går vi upp och planterar den där. Men först ska vi göra som jag brukar. Bara för att det ska inte ska bli något problem. Mystical. Men där så. Där. Och sen så behöver vi en hoe. Då. Och sen måste vi göra så här. Så. Nu ska jag sluta krångla. I med dig. De seedsen. Okej, jag behöver göra mer drawers. Okej. Let's do that. Det har jag säkert. Och där. Basic drawer som vi vill ha. Void i. Och de där. Okej, check. Ska vi sätta den här på något bra ställe. Sätter den här. Det blir jättebra. Så det. Nej, det där blir inte alls jättebra. Jag skojar bara med er. Eller vi kör det. Vi kör det. Nej, det gör vi inte alls det. Jag tycker inte om den där platsen. Det såg ingen bra ut alls. Ge mig den där. X. Bort med dig. Sätta dit den där igen. Vad jag krånglar. Tar den och sen så kan vi placera den. Kan man sätta den där tror jag den fortfarande connectas till. Vi gör så här. Vi gör så. Simpelt. Simpelt as fuck. Okej. Key. Båda två. Och sen quantify och så. Sen vill vi med den där. Så där, nu har vi krånglat färdigt för den. Jag ska ha den där också. Balkongen ner under. Ner till min lilla plantage vi har där nere. Och så, och nu. Nu kommer vi få massa som jag kan lägga i mitt fina MS-system bara för att det inte ska bli någon bugg när de växer upp så att det inte ska fastna i, ja, you name. Ja, jag vet inte ens vad jag snackar om, okej. Okej, sätter den där. Tog jag inte med mig fröt. Derp. Ja, men det spelar ingen roll. Jag ska plantera där upp ändå. Så, och sen upp dit och sen. Nej, ner i balkongen igen då. Så jag stör mig på att det inte går att komma direkt dit. Så kan jag plantera dem här. Jag vet inte vad jag planterar. Jo, skeleton har jag planterat där. Okej. Nu ska den vara färdig i alla fall. Nu ska jag kunna få en stone snart. Inte just nu. Ja, där är en av de nya som har joinat. Det är några nya personer som har joinat våran server. Eller Jinx server. Om man säger så. Varför laggade det där jättemycket konstigt? Så, okej. Nu. Nu tänkte jag att vi skulle göra något annat här. För nu har vi hållit på med det här väldigt mycket här. Stur massa grejer här som jag inte behöver just nu. Jag ska bara koppla i strömmen till min mus. Det har varit lite laggigt. Det är lite dålig batteri så att säga. Nu ska vi se. Och nu många gånger jag sagt det i det här avsnittet. Ganska många skulle jag tro. Men vi ska göra en sån här endest. Vi kan inte göra det än för att det inte har växt så mycket där. Nej, det har du rätt i. Men vi kan göra några fler seeds. Fler såna här. En stone. Let's do that. Så där, 32.
ska vi kunna göra mer seeds. För annars kommer det ta jättelång tid för det här att växa. Om jag kan göra rätt. 6 stycken. Nej, men det räcker inte. Vi måste ha mer sån här då. Så, och sen ska vi plantera. Eller göra så. Så, och sen så behöver vi en hoe. Och så ska vi upp och plantera det. Så, över plantagen. Den och dutt, dutt. Varför vill inte den där plockas? Bra fråga, men jag kan göra så här bara för att det ska gå mycket snabbare. Mystical. Och så gör vi så här. Bara för att det typ ska gå snabbare eller någonting. För att det ska få kunna få tag i sina endstone mycket snabbare. Nu ska ju det här åka in i det här systemet om det funkar som det ska. Laggar? Mm. Ja, det gör det. Jag åkte in rätt. Så gör vi det här. Nu ska vi se. 64, ja 16. Det där ska räcka och så behöver vi massa end pearls. I och med att det inte, eftersom att bara en stack är 16 så får vi ta flera såna här. Och sen så behöver vi 4 stackar såna. I guess. Och sen så en nether star. Så vi tar 64 nether stars. Vart har vi dem? Här. Det har varit fel. Så, nu ska vi se. Då blir det i... Nej, har jag ingen över till den? Mm, det var inte bra. Får göra en till sån där då. En till sån här. Ska vi se, kan vi göra... Ja, bra. Så gör vi, och så gör vi en till sån här. Så, smack. Smackar vi ut den. Där blir bra. Och då blir det... Nu ska vi se, det är en väldigt... Endest pearl. Så. Ska vi fylla i här så att man kan göra flera. Eller så gör vi det bara lite enklare. Har vi tagit mer endpärlor? Endpärlor, vart har vi där? Så. Så fyller vi bara i. Eller nej, det gör vi inte. Där har vi en endpärlor i alla fall och det får räcka. Det är i alla fall där jag ville komma åt. Endest! Vart gjorde jag av den där? Och så lägger vi in, nu ska vi se, nu ska vi få vår första Infinity Ingot. Där, nej, Infinity Crystal, ja. Det var bara en Infinity Crystal vi gjorde än så länge. Vi hade alltså en Infinity Ingot än. Och då behöver vi, ska vi se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 till för att få en Infinity Ingot. Alltså, så det, alltså det är en helt sjukt lång process bara för att få tag i ett ingot liksom. Helt galet. Men det är en bra ingot har jag hört. Så vi får hoppas på att vi får det. Inom närmsta halvåret i alla fall. Sjukt projekt på för att få tag i det. Men. För att avrunda det här avsnittet så tänkte jag se hur många Iscalium ore vi kan få ur de här som vi har här uppe. Ska vi se. Emerald. Vi har en Emerald armor här. Bra, bra, bra. Byter vi ut min fina armor här till Emerald armor så fort vi har kommit upp här och tagit ur. Okej, 22 stycken. Ska kunna få ut ganska mycket av det. Även wand. Okej, så där. Utav 22 stycken ska vi se hur många vi får ut. Bop. Vi får ut. Fancy. Ganska mycket i alla fall. Ganska mycket. 1, 2, 3, 4, 5, 6 stacks. Smaskigt. Men vi ska bygga ut här också. Ska bygga ut min Iscalium-generator. Alltså den är riktigt stor nu. Ja, kommer jag inte ens förbi här bra. Jag ska bygga ut en sån här personal ward spike. Bara för att vi ny uppdatering så att man inte ska kunna få. Chunk load på samma sätt som förut. Och nu genererar den här 12 000. Ska vi se hur mycket vi kan komma upp i. 12 stycken i en. I en sida om man säger. Se hur många Iscalium-block jag har. 13.
Okej, okay, nu kan vi utvidga med två stycken. Men det blir dyngbra. Vi behöver en massa stilblock. Ingen aning om hur många jag behöver. Det där blir nog jättebra. Och sen så behöver vi... Alltså du, vi skulle nog kunna... Kan vi göra... 12 till. Oh, det här kommer bli smaskigt. Det här kommer bli helt sjukt. Och sen så behöver vi wand. Bara för att det ska gå snabbare. Nu ska vi se här. Kommer vi bryta strömmen här en kort snabbis. Ta bort dem där. Så här. Tar vi bort. Det behöver vi inte ta bort. För det ska byggas ut. Två. Nej, tre hack till och med. Ända ut mot väggen här. Okej. Okay. Se om jag ska göra det. Det är väldigt mycket stil som behövs. Stilblock! 13. Nej, vi måste ju fler. We need some more. Skulle jag tro. Vi provar med det. Vi provar med det här. Det lär räcka. Så, och sen... Check, alltså det här kommer ju bli sjukt. Inte fastna här inne. Fastna i min generator. Oj, varför tog jag bort hela vägen här? Det var dumt. Gjorde det på andra sidan också. Klart jag gjorde. Åh, vad dum jag är. Så, och så måste vi bygga ner här igen. Fylla i här. Så. Nu ska den här vara ihopbyggd. Generera den. Varför? Ja just det, den har varit utan ström då. Men vad händer om vi sätter Activate Signal och ser hur mycket vi genererar istället för hur mycket vi... 500, va? What? Ja just det, den är ju inte tom. Vi får göra så här, vi sätter ut den till Vibrant Capacitor. Jag har ingen ström, jag slog ju just av den. Vibrant, och det har vi precis. Finnemang, och så sätter vi ut den till. Där. Pop. Nu ska vi se. Varför genererar vi ingen ström? Varför genererar vi ingen... Men jag har ju tagit bort glaset här också. Det är klart vi inte genererar någon ström. Nu då? Nu ska vi se. Går inte att bygga en starkare än 12 000? Kanske inte gör. Alltså 12 000, det är ganska mycket. Det är ganska mycket RF alltså. Om inte så funkar det här jättebra. Behöver inte ha mer ström egentligen. Det är bara för skoj. Skulle bara få ta den fetaste skalliumgeneratorn på servern. Så, nu ska vi se. Nu ska vi försöka. Precis. Bara för att ha den fetaste skalliumgeneratorn på servern så bygger den där. 21 000, okej. Okay. Okej, okay, det var mer än vad jag trodde. Det står 21 000 där. Det är lite lagom. Ja, och det här var väl egentligen allt för det här avsnittet. Det var ett väldigt, väldigt skumt avsnitt. Om ni gillar vad du såg, för att du inte glömmer att trycka på gilla-knappen, dela och prenumerera, så hörs vi nästa avsnitt. Men tills dess, för det så sjukt jävla bra, så hörs vi. Tack och hej, let's stay. Booyah!